God morgon internet! Eftersom det är lördag förmiddag så förstår du direkt att det inte här är en vanlig ensak idag. Utan låt oss kalla det en emergency podcast. och Jag ska snart berätta mer om vad det handlar om. Men först tänkte jag läsa en text för dig. Så här. föreställ dig att du sitter på ett torg och pratar med dina vänner. Du citerar en intressant text som du läste i kvällstidningen häromdagen. När det från ingenstans träder fram en ordningsvakt. Ordningsvakten berättar att ni absolut inte får citera texten i kvällstidningen och måste byta samtalsämne med detsamma. Torgets ägare har nämligen inte betalat referensavgiften, förklarar ordningsvakten. Referensavgiften? är är undrande. Ja men precis, fortsätter ordningsvakten. Enligt ny lag så måste alla allmänna torg betala en avgift till tidningarna för att folk ska få referera till tidningarnas innehåll. Efter att ordningsvakten gått sin väg så visar din vän en semesterfilm på mobilen från en frukost i campingstugans kök. Och ni hinner inte långt in i filmen från ordningsvakten är tillbaka. Jag hör att en låt spelas från köksradion i bakgrunden på filmen, säger ordningsvakten. Den är upphovsrättsskyddad så då får du inte visa filmen för dina vänner här på torget. Ordningsvakten, han pekar på ett litet hus på andra sidan torget och förklarar där borta har ni granskningsstationen. Ni måste gå dit och få all media granskad innan den kan visas så att den inte inkräktar på upphovsrätten. Med förtvivlan och chock väljer ni efter naturligtvis att lämna det allmänna torget för att i fred istället kunna diskutera och dela händelser. Numera gömda i ett slutet rum hemma hos någon. Annars kommer ordningsvakten. Inslagen av absurditet och storebrorssamhälle i det här påhittade scenariot kan uppfattas som tagna ur Douglas Adams Liftarens till galaxen, eller möjligtvis George Orwells framtidsdystopi 1984. Tragiskt nog så är detta mycket nära att bli en verklighet för alla oss EU-medborgare. Inte ute på de fysiska torgen, utan på det torg där majoriteten av alla samtal och allt utbyte av idéer sker idag. Nämligen på internet. Ja Granskningsavgiften här, eller referensavgiften som man pratar om i texten, det är naturligtvis länkskatten som det pratas om. Och eh, den här eh, gransknings, eh, ska vi säga, vad kallade vi det i texten? Eh, granskningsstationen, det är naturligtvis det här uppladdningsfiltret eller censurfiltret. Den här texten, den är en del av en, av en längre text som har författats av, eh, av Henrik Jönsson, Ashkan Fardust och Katarina Stensson. Eh, de har sen eh, gjort en kortare variant av den här texten också som går som en debattartikel i, i Aftonbladet idag. Då är den också underskriven av Niklas Agevik som är it-entreprenör och debattör. Henrik Alexandersson som är kandidat till Europaparlamentet för kl klassiskt eh, liberala partiet. Det är Magnus Andersson som är partiledare för Piratpartiet. Alexander Bard, filosof. Mattias Bjernemalm som är första kandidat till Europaparlamentet för Piratpartiet. Christian Engström som länge satt i Europaparlamentet för Piratpartiet. Och så är det jag, Jon Karlung, som är vd för Bahnhof och Oskar Schwarz som nästan inte borde behöva en närmare förklaring. Men han, han definieras som nätveteran och ordförande för 5 juli.org, 5 juli.org. Den här texten och det här initiativet, det handlar naturligtvis om artikel 11 och 13 i det nya upphovsrättsdirektivet som nu är på väg att sig igenom här. Och det här är förfärligt. Det här är verkligen någonting som vi måste engagera oss mot och arbeta mot. Dela gärna debattartikeln som ligger på Aftonbladet idag. Det finns också en, en längre version i, i pdf, som jag läste den här texten och nu, som vi kommer att se till att göra tillgänglig. Men utöver att dela den, så ta texten och, och gör, gör om den lite grann så den, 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 ni får lov att använda den. Gör om den till en, en insändare i lokaltidningen. Eller om du bor granne med en redaktör på ett Nyhetsmorgon, säg till dem att det här måste ni ta tag i. Eller om du om du är annonsör på gratistidningen, den lokala gratistidningen, så passa på att ge dem den här texten. För de älskar fritt material. Alltså låt det här få vingar och fötter. Det finns en sak till du kan göra också. Det att du kan gå in och, och stötta den kickstarter som Emanuel Karlsten har, har kickat igång. För att det finns ett underskott i traditionella medier av rapportering runt artikel 11 och 13. Runt hela det här upphovsrättsdirektivet. Och för att vi ska få lite, lite bra journalistiska texter och numera också lite videomaterial och sånt ifrån det som händer nere runt Europaparlamentet inför och under omröstningen som blir antingen här nu i slutet på mars eller i april. Så samlar vi ihop pengar till Emanuel Karlsten så att han kan åka ner. Han är uppe i över 90 000 redan, vilket betyder att han kan stanna där nere i flera dagar. Han kan ta med sig en videoreporter, de kan leverera fantastiskt material där nere ifrån. Så backa den kickstartern, dela artikeln, eh, debattartikeln från aftonbladet.se och överhuvudtaget se till att få snurr på det här nu. För det här är, eh, ja det här är inte bra. Vi är tillbaka på måndag igen med en vanlig ensak idag. Ha nu en så bra helg ni kan mitt i allt det här dp.